شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም ሻሎም ግስ ፈሻምሊን ግስ ፍሪዶ ግስ ነው ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና idag ska vi ta del av det levande ordet för den här dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል አምላክ ብኹፉ አይፍትንን ይዝብል Och dagens ord det är Gud frestar inte någon med det onda. መጽሐፍ ቅዱስ ያዕቆብ ምዕራፍ 1 ጥቅስ 13 I Jakob brevet kapitel 1 vers 13 አምላክ ሲ ብኡኩይ አይፍተንን ባዕሉውን ሓደኳ አይፍትንን ይሞ ሓደኳ ምስተፈተነ አምላክ ፈቲኖኒ አይበል Och det står så här: ingen som blir frestad ska säga det är Gud som frestar mig. Gud frestas inte av det onda och frestar inte heller någon. ሪኹም ብዙሕ ጊዜ ንጋጊ ጌጋ ንሓልፎም ፈተናታት እግዚአብሔር ይፈትነና ከም ዘሎ ጌርና ስለንሓስብ ንቕበሎም ኢና ነቶም ፈተናታት Ibland det vi kan göra många misstag det är när vi går igenom olika tester och prövningar så kan vi se det som att Gud prövar oss och vi kan gå igenom och lida av det anledningen. ስለዚህ ምሳና ነውሕ ሆዱ Och av det anledningen så går den här prövningen långt med oss. ምክንያቱ እግዚአብሔር ይፈትነና ብሎ ኢልና ስለናምን Och det är för att vi har tro till att det är Gud som prövar oss. መጽሐፍ ቅዱስ ግን ብንጹር ነጊሩና Men Guds ord har verkligen förklarat det för oss. አምላክ ንማንም ሰብ ብኹ አይፈትንን እዩ Det står Gud frestar inte någon med det onda. ባህሪ ይኮነን Det är inte hans natur. ካብኡ ክፉእ ነገር አይወፅን እዩ Från honom kan inget ont komma. እምበሽ ዝበዝሑ ንፍተኖም ፈተናታት ናይ ህይወት Allt det svåra som vi blir testade i vår prövning i våra liv. ካብ ገዛእ ትምኒትና ዝወፅ እዩ Det är från våra egna ord som de kommit ut. መጽሐፍ ቅዱስ ከምኡ ኢሉ ኣሎ ትሕት ኢልኩም ጥቕሲ 14 ርእይዎ I vers 14 kolla det. ነፍሲ ወከፍ ግና ብገዛእ ትምኒቱ ተሳሒቡን ተሓቢሉን እዩ ዝፍተን ድሓር ትምኒት ምስ ጠነሰት ንሓጢኣት ትወልዶ ሓጢኣት ምስ ተፈጸመ ድማ ንሞት ይወልድ እዩ Och det står var och en som frestas dras och lockas av sitt eget begär. När den begäret har blivit havande föder det synd och när synden är fullmogen föder den död. ሪኹም ድበፅሑ ኣብ ህይወትና ድመፁ ፈተናታት ጋዕገልጠን ብምሉእ ካብ ትምኒትና ድወፅ እዩ Så många av de sakerna, svårigheter, död, allt som kommer ut i våra liv, det är våra egna begär. ፍቓድ ኣምላኽ ስለ ዝኾነ ይኮነን Det är inte för att det är Guds vilja. ብጣዕሚ ርግፀኛ ኾኑ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ብኽፉእ መንገዲ እንዳሓለፍኩም ደስ ዝብሎ ኣምላኽ እንዳይኮነን Var helt övertygade att Gud behagas inte när han ser er gå igenom massa prövningar och svåra stunder i era liv. ንምንታይ ዳ ኣይመስለኩም ስቃይና መከራና ኩሉ ኢየሱስ ኣብ ነፍሱ ጻዕኑ Varför tror ni då att Jesus bärde all vår sorg, all vår smärta, all plågan på korset? ምክንያቱ ንሕና ብኡ ክንሓልፍ ፍታው ስለ ደይኮነ Och det är för att det inte är hans vilja att vi ska gå igenom den vägen. ንምንታይ ኢየሱስ ኣብ ከቢድ ጭንቀታት ኢልና Varför hamnade Jesus i en svår plågsam stund? ንምንታይ ኢየሱስ ገጹ ክሳዕ ንምርኣይ ዘይብህ ኮይኑልና Varför blev Jesus där att man inte ens behagades att kolla hans ansikte? ንምንታይ ንሱ መከራናን ስቅያትናን ኣብ ነፍሱ ወሲድዎ Varför bärde han all vår sorg och smärta på sig själv? ምክንያቱ ኣብቲ ስፍራ ክንርከብ ስለ ዘይደለየና Och det är för att han ville inte att vi skulle bli funna i den sitsen. እንተ ደኣ ሕጂ ድማ ተመሊሱ ንስቃይና ተሰቂ ተመሊሱ ብስቅያት ድፍትነና እንድሕር ኮይኑ Men om det är så att han har satt på sig allt vår smärta på sig och nu låt oss testas igen där. ንኾንቲት ዋጋ ከፊልዎ ማለት Då እዩ betyder det var onödigt att han betalar ስለዚ priset. እዚ ናይ እግዚኣብሔር ሓሳብ ኣይኮነን Så det här är inte Guds vilja. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ቀዳማይ ዮሐንስ 1:5 I Guds ord i första Johannes brev kapitel 1 vers 5. እግዚአብሔር ብርሃን ምዃኑን ኣብኡ ከዓ ሓንቲ ጸልማት ከም ዘይብሉን እታ ካብኡ ዝሰማዕናዮ ንዓኻትኩም እውን እንነግራ ዘለና መልእኽቲ እዚኣ እያ Och det står så här: detta är det budskap som vi har hört från honom och förkunnar för er, att Gud är ljus och att inget mörker finns i honom. ኣምላኽ ባዕሉ ሰብ ኮይኑ ተገሊጹ ኣምላኽ መን ምዃኑን ሐዋርያት ነጊርዎም Och även när Gud kom i mänsklig form och visade sig för apostlarna. ምክንያቱ ኢየሱስ ማለት ኣምላኽ ኣብ ሰብ ክግለጽ ከሎ እዩ Så Jesus betydelse det är Gud manifesteras i kroppslig form. ስለዚ ካብኡ ዝሰምዕዋ መልእኽቲ እንተ ደኣ ነይራ ኮይና ኣምላኽ ብርሃን ጥራሕ ምዃኑ ኣብኡ ድማ ገለ ጸልማት ከምዚ ይብሉ Och en av de sakerna som apostlarna hade verkligen förstått det är att Gud är ljus och inget mörker finns i honom. ስለዚ ኣይትእመኑዎ ከምኡ ዓይነት ትምህርቲ Så lita inte på sådana andra undervisningar. ስለ ኣምላኽ ዘለኩም ፒክቸር ከበላሽወልኩም እዩ Det kommer förstöra den bilden ni har av Gud. ንመጽሐፍ ቅዱስ ብጌጋ መልክዕ ክትርድእዎ ክገብረኩም እዩ Det kommer göra att ni förstår Guds ord på fel sätt. ሰናይነት ኣምላኽ ከምዲ ተስተማቕሩ ክገብረኩም እዩ Det kommer göra att ni inte njuter av Guds godhet över era liv. ኣምላኽ ክፍትነኩም ክምህረኩም እንተደሊ ብቓሉ እዩ ድምህረኩም Så om Gud vill forma och testa och pröva, han gör det genom sitt ord. ኣምላኽ ትሑት ሰብ ክገብረካ እንተደሊ ብቓሉ እዩ ትሕትና ዝምህረካ Om Gud vill att du ska vara ödmjuk människa, han gör det genom sitt ord. ብመከራ ትሕትና ክትመሃሩ ይትድለዩ Så sitt inte och vänta att ni ska bli ödmjuka genom olika prövningar. ብቓል ኣምላኽ መምሃር ይሕሸኩም
Det är bättre att bli lärd genom Guds ord. بقالو ممهار مسأبنايو بعلنا إنا نبزيد الكودنا ناتو. Det är när vi vägrar underordna oss och lyssna eller lära oss av ordet vi tar in våra liv på andras svårigheter. متعرف قدوس يعقوب حدا 14 خم يقولوا I Jakob brevet kapitel 1 vers 14 står det så här. نفس وقف بجزاء تمنيت وتسحيبون تحبيلون يزفتن دحر دما تمنيت مستأنست نحاتيات تولدا حاتيات مستفت سما دما نموت يولدينو. Och det står: var och en som frestas dras och lockas av sitt eget begär. När sedan begäret har blivit havande föder den synd, och när synden är fullmogen föder den död. ስለዚህ ርግጸኛታት ኮኑ ኣብ ህይወትኩም ትርእይዎም ዘለኹም ማንም ዓይነት ፈተናታት ኣምላኽ ይፍትነን ንብልኩም ኮፍ ኣይትበሉ ተዛረብዎም ነቶም ፈተናታት ፍቓድ ኣምላኽ ኣይኮንኩምን ካብ ህይወት ይደበሉ. Så övertygade så i allt det ni går igenom livet, olika prövningar, allt det som är ont, det är inte från Gud. Så res er upp och tala över er omständighet och säg: det här är inte från Gud. Så börja tala ut över de här omständigheterna ni går igenom. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም. Ni är värdefulla och segrade. Guds frid.